blogg igen, Sperry-bloggen. Idag har vi något riktigt nice att dela med oss av och börja dagen med. Jag tycker det är bättre att göra så här bara. Vi har en man att tacka för det här. Lasse Theander, mässchef på mässan. Vad är det här för någonting? Vad har du styrt upp åt oss? Ni var ju med att Chifos skulle skriva sin autograf på en av era t-shirts som ni skulle låta ut på eran blogg. Och typiskt Chippan hann inte gå, han sa jag tar med man upp på hotellrummet ikväll. Och i morse när jag träffade den så hade han ballrat ur. Han har gjort något helt unikt, jag bad en autograf och ni ser ju själva vilket konstverk. Jag har känt Chip i 13 år, han har aldrig gjort något liknande ens till mig. Får du bra bilder på det här då? Ja. Får du bra bilder? Det här är tunga grejer. Det här är sinnessjukt. Ja. Ja, en helt unik t-shirt och den kommer vi låta ut Superior-bloggen i samarbete med Elmia-mässan. Så att Chip Foos, han är helt galen, vi kommer snacka med han sen. Han kommer också att verifiera att den här är äkta, det här är inget jag har ritat. Utan det skulle jag inte kunna göra. Det hade varit jäkligt svårt, men... I alla fall, Chip Foos intervju kommer senare och nu kommer även t-shirten låtas ut. Tack!